KKA arrangerar ett samarbete med WIP. Det är vi som gör det. VIP. Kära tittare och lyssnare, KKA här tillbaka. Ja, detta är första träningen tisdag efter förlustmatchen mot Vita Hästen senare. Ja, nu är den matchen lagt i handlingarna och vi blickar framåt mot Kristianstad imorgon. De ska få betala priset för förlusten, var så säkra. Laddade spelare ut prisen, de är fyllda av revan och det kommer bli ett makalöst tryck i Telenor Arena. Ja, har ni inte biljett, skaffa er in redan nu. Och missa för all del inte Sunes hörna som imorgon innehåller många, många saker. Bland annat musikunderhållning, uppsnack med Tobbe Karlsson, våran fyskuro Mio Sala kommer dit. Gamla storspelaren Lars-Johan Sebeck besöker oss också. Morgan Olsson, junior J20s huvudtränare. Ja, det händer mycket trevliga saker där. Och sen finns det förstås lite lättare förtäring också om man så önskar. Hjärtligt välkomna. Hur ska då KK vinna matchen mot Kristianstad? Ja, här gäller förstås att ta vara på chanserna. Vi kommer att få föra spelet, det gäller att vara vakna bakåt. Och det gäller att vi tar närkamperna. Ja, vi måste vara distinkta överallt. Då väntar 3 poäng. Var så säkra. Och nu hjälper vi laget. Och alla på läktaren skriker fram KHK. Och glöm inte, you never walk alone. För det är vi som är KHK. Kära tittare och lyssnare, KHK här tillbaka. Står med vår kapten Jimmy Svensson. Välkommen Jimmy. Tackar. Det är alltså 2 raka vinster så bröt så sviten här senast mot Vita Hästen. Får 4-0 i avslut i första perioden. Men där har vi ingenting med oss. Nej, det är ingenting vi tar med oss heller, utan det är en ny match imorgon och 3 nya poäng att kriga om. Absolut, fullsatt att nå arena troligtvis imorgon. Kristianstad, vi brukar alltid bjuda på täta och bra matcher när vi möts. Ja, det ska bli roligt. Det blir nog tätt och bra fight imorgon också. Så. Men fullsatt arena så vinner vi. Kristianstad väger lite tyngre än oss på pappret om vi säger riktmässigt nu. Men vi är ju snabbare. Är taktiken att vi ska åka mer skridskor så att de blir på mjölkfyra? Ja, det är klart att man alltid ska åka mycket skridskor så va, mot... lite tyngre lag, men samtidigt vi vet vad vi kan och vi har vårt spel vi går efter och det kommer ge oss 3 poäng imorgon. Ofta är det ju vi som för matcherna mot Kristianstad och det har vi ju gjort den här säsongen också. Det är bara egentligen att vi inte har fått in pucken då. Så att om vi krigar in pucken så vinner vi väl de här matcherna? Ja, det gäller ju att göra ett poäng mer än, eller ett mål mer än motståndaren. Det är klart att det gäller att vara effektiv i sådana här täta matcher, det gynnar. Powerplay kommer att bli viktigt också och det har vi ju ett bra, det har vi visat förut. Kommer att första målet av stor betydelse? Ja, det har det ju alltid. Lite för både för hemmalag och bortalag så är det klart att det har stor betydelse. Man känner sig lite fräschare om man får 1-0 och man känner ett litet övertag samtidigt som man vet att motståndarna blir lite nervösa. Så det är alltid viktigt med första kassen, men det är 60 minuter att spela. Då kungen går vi in och tar dem ihop imorgon. Och glöm inte, you never walk alone. Det är vi som är KHK. Kära tittare och lyssnare, KHK här tillbaka. Står här med Niklas Johansson. Välkommen Niklas. Tack ska du ha. Niklas, det ser ut som du har mycket sprätt i benen. Det känns i varje match i Allettan, tycker jag. Ja, det känns bra. Men det är ju Allettan, det är alla laddade och taggade, så det blir lite extra sugna. Ja, efter 2 raka vinster så har det bara blivit lite förlust här senast. Vad säger du om matchen, om du ska summera? Ja, här vid på tårna helt enkelt. Det är ingen bortförklaring, utan vi måste upp på alla positioner. Vi drar ett streck över den. Se fram emot imorgon. Mycket folk i arenan. Bra stämning. Kristianstad kommer att bli en intressant match. Eller vad säger du? Ja, absolut. Det är 2 jämna lag så det kommer att bli en stenhård match. Men vi är taggade. Hur var det här nyckeln att vinna den? Nej, men vi ska gå in och jobba för varandra. Det finns inget annat. Då ska det gå vägen. Laget för jaget? Absolut. Du Niklas, vi kommer att hjälpa er på läktaren så mycket vi kan. Så glöm inte. You never walk alone. Det är vi som är KHK. Pray.